lägger den för Simon Kron. Har Teki på utsidan. Kron gör på det viset! Ja, men välkommen tillbaka till Allsvenskan! Vilken debut! Simon Kron assisterar till 1-0. Gör 2-0 på det här förnämliga sättet. Ett klassavslut. Och det är ett fint anfall. Hopcat mottagning. Och sen är det ju mer eller mindre uppvisning. Mot ett försvar som bara backar och backar. Han behöver inte göra så mycket. Han kliver bara in i banan och placerar in en vänster. Simon Kron. ÖFK TV med Simon Kron. Nu ser det riktigt bra ut. Ja, nu är jag äntligen på gång, så det är kul. Hur många dagar sedan är det du spelade en tävlingsmatch senast? Drygt ett år. Det var en lång tid. Ja, det har varit en jättelång process. Men nu är jag ute igen på plan, så det är en fantastisk känsla. Du har varit ute ett antal dagar nu. Ja, det blir väl typ den andra veckan som jag är med laget. Så nej, det är kul. Hur långt bort är du från att kunna spela? Det är inte långt kvar. Kanske att jag kan vara med här nu de nästa matcherna någon gång. Hur mycket spritter i de här benen? Väldigt mycket. Som du kanske ser ut på träningen, så går mycket på motivation och om orken inte är den bästa. Mm. Vad den här, under den här perioden då, hur har du mentalt liksom klarat av det? Jag har inte så mycket annat egentligen jag ska göra med än att ta mig tillbaka, för det är detta jag vill. Sen såklart har det gått upp och ner. Det har varit lite motgångar och setbacks som gjort att det har varit jobbigt i perioder. Men jag har haft bra stöd hemifrån så, och från lagkamraterna här, så det har hjälpt. Och nu är du redo? Ja, nu är jag redo. Så det är riktigt kul. Simon Kron alltså, som är på väg tillbaka. Vi får se om han kanske är med i truppen mot AFC Eskilstuna på lördag.